Välkommen till programmet Tro och Under som vi sänder från Mediemission International. Det är en stor glädje för mig att hälsa dig välkommen till ytterligare ett nytt program. Och du som har följt oss, du vet att vi har funnits på Kanal 10 i Sverige nu i ett antal år. Och responsen ökar för varje vecka. Och vår längtan är att du ska få en bild av vårt missionsarbete, vad vi jobbar med. Och du som har följt oss, du vet att vi har jobbat på väldigt bred front. Allt ifrån humanitärt arbete till evangeliskt arbete, litteratur, bibelspridning. Och det som sticker ut då de sista åren är ju våra storstadskampanjer som vi har haft på ett 70-tal olika storstäder över hela vår värld faktiskt. Och responsen är stor. Vi får höra vittnesbörd om vad Gud gör. Människor ringer, mejlar, skickar brev. Och vi ser hur människor blir berörda av evangeliet på olika sätt. Och det är en väldigt stor förmån att få ha dig som partner och supporter framförallt i bön. De här programmen har ju olika teman och ikväll så har jag också en gäst med mig och jag ska alldeles strax presentera honom för dig. Jag vill säga så här att vi är så tacksamma över i Mediemission att vi får stå tillsammans med dig. Och ett nyckelord som vi ofta använder i vårt arbete, det är tillsammans. Därför att en kan inte göra allt, men alla kan göra något. Och tillsammans så ser vi hur det blir en våldsam kraft när vi jobbar tillsammans för att evangeliet ska bli känt bland de som ännu inte tror. Och det är liksom ryggraden i vårt arbete. Det är att nå ut till människor i en sekulariserad värld, i ett postmodernt samhälle, i Sverige och i andra länder, för att de ska få tag i den Gud som man hittar genom Jesus Kristus. Ikväll så har jag med mig en gäst och det är en känd profil från Sverige, Gunnar Johansson. Välkommen. Mycket tack. Trevligt att vara här. Du är ju en spännande person tycker jag. Vi har känt varandra i några år. Mm. Och om jag ska beskriva dig, min känsla är att du har kommit upp i en mogen ålder, men ditt sinne är ungt. Tack. Jag tänkte, kan du berätta lite för de som kanske inte vet vem du är? Din bakgrund och lite, var kommer du ifrån och vad gör du? Vad har du gjort framförallt? Ja, alltså jag är ju pingstpastor sedan många år. Över 40 år. Men då tror jag att jag är ganska ung och fräsch. Ja. Men då säger direkt förnuftet att det är många år som har hunnit gå. Mm. Men alltså jag har jobbat inom pingströrelsen då. För jag var ung. Min far var ju även pingstpastor. Faktiskt en tid i Helsingfors i Finland också i sin ungdom. Jag är gift med en fantastisk kvinna som heter Annika. Vi har 4 barn. Där allihop är mer eller mindre engagerade också inom pingströrelsen, alltså i församlingarna de finns med i. Mm. Även i Hillsong. Själv har jag haft förmånen att få vara föreståndare mestadels. Fått förtroendet att leda församlingar. Och även varit medarbetare. Under några år var jag även i medarbetarstaben i Filadelfiakyrkan i Stockholm. Och nu efter det senast, för att gå bara senast i raden av olika sammanhang, så har jag varit föreståndare i Sundsvall i Pingstkyrkan. Men jag gick i pension för 2 år sedan, men bestämde mig för att icke lägga mig på sofflocket. Men jag har fått leva ett mycket intressant liv. Har dessutom varit resande och haft kampanjer och medverkat i både ekumeniska och i pingströrelsen i olika mötessammanhang. Så man kan säga, jag kan säga, och du säger väl inte emot, att du har en ganska erfarenhet av att jobba inom kyrkans värld och möta människor och på det traditionella sättet med, i kyrkan. Det har jag gjort, men jag har varit väldigt noga med under hela mitt liv, hittills vill jag säga, att som jag har formulerat, att leva med ett ben i kyrkan och ett i världen. Mm. Och då har en del kanske tänkt så här, hur kan han säga det? Man ska väl inte leva i världen med ett ben? Jo, Jesus säger ju att vi ska inte isolera oss, och det är det jag menar med detta. Så jag har hela tiden, jag har varit både krogpräst, festivalpräst, rockpräst, jag har jobbat med olika projekt och samtidigt varit pastor i den traditionella formen. Så jag har haft ett jätteintressant liv. För temat ikväll vid vårt program, det är ju kraften i media. För att vi lever ju i en kontext i hela vår värld och framförallt kanske västvärlden att nå människor med evangeliet. Yes. Evangeliet är detsamma, men vi måste paketera det på ett sånt sätt. Och det är något som vi i Mediemission lever med. Jag vet att det växer upp en generation idag som inte vet någonting om kyrkan. Mm. Har inga relationer till kyrkan, vet inte vem Gud är, vem Jesus är, har ingen aning. Och då är
är ju liksom nästa steg att nå människor. Och då, just media, det är ett stort begrepp. Ja. Det är inte bara tv, utan det är ju allt informationsflödet i samhället på något sätt. Mm. Och du, om jag skulle fråga dig så här, du har kommit upp i mogen ålder. Ja. Du har lång erfarenhet. Du har mött ett antal människor. Du har sett hur människor liksom har haft en koppling till kyrkan och dess verksamhet, oftast en lokal kyrka. Mm. Men tiderna förändras. Hur skulle du vilja beskriva det du ser i samhället? Vad responderar människor på idag och vad är den största utmaningen för vi som jobbar i den kyrkans värld? Alltså, du sätter ju det här liksom mitt i prick nu, att en hel del kyrkans människor sitter och väntar på att det ska komma någonting ovanifrån och ramla över dem. Vilket inte kommer att ske. För Gud har redan gjort det som på honom ankommer. Så den stora utmaningen för allt kristet folk och för Guds kyrka idag, det är att själv hitta ett sätt att kommunicera evangeliet. Och jag håller ju på nu bara i lite start, men har alltså på gamla dagar startat en webbkyrka. Och då är hela min målgrupp att tala till den sekulära människan. Därför att ibland så tycker väl jag att även när kristenheten har fått möjlighet till media så håller man på med intern programverksamhet. Och det var ju inte liksom grejen som Jesus menade, utan gå ut och nå. Och det betyder alltså att kraften i media, det är ju att kunna kommunicera evangeliet till nutidsmänniskan. Och då kunde jag inte låta bli, utan jag sa på en gång att då har det utmanat mig på gamla dagar att paketera om evangeliet så det passar när människor sitter och tittar på sina räkningar och inne på datorn, så kommer de på, pastor Johansson har ju faktiskt en webbkyrka, jag går in och kollar vad han vill säga den här veckan. Men så, du menar alltså att sättet att förhålla sig till kyrkan har förändrats över tid? Ja, alltså, i de flesta intervjuer när man kollar med människor så har de ingenting emot Gud, utan de flesta tror ju på Gud. Det är mer att hjälpa folk på traven att börja bekänna Jesus Kristus i både som Herre och både i tro och dop. Men däremot har de synpunkter på kyrkan, och det är ganska intressant vad man har för bild av kyrkan. Det är lite motstånd mot den etablerade kyrkan från ganska många. Men redan på flyget hit, när du och jag satt i flygplanet, så var det ju helt öppet när vi mötte den här professorn som satt vid vår sida, att överlämna ett litet webbkort och tala lite om vad kristen tro betyder. Helt öppet överallt. Ja, jag håller med dig. Och det är det här som jag tror man skulle kunna säga ett paradigmskift i sättet att vara kyrka. Mm. Självklart ska vi behålla den mer traditionella sättet att vara kyrka med gudstjänstliv och verksamhet. Men jag upplever också, precis som du säger, att media är ett verktyg som Gud har satt i våra händer. Mm. Allt kan ju missbrukas. Ja. Men om man använder på ett rätt sätt så är det här framtiden. Och det är någonting som jag vill säga till dig som lyssnar, att vårt sätt att arbeta i mediemission International, de här åren vi har haft storstadskampanjer, handlar just om detta, att nå in bakom dörrar och hus och hem till de som aldrig har satt sin fot i kyrkan. Så att hela grejen med media, det är ju missionsbefallningen. Och vi har ju sagt i vårt hus här att när vi jobbar med media så ska man se det som en symfoniorkester. Mm. Att det är olika instrument som spelar tillsammans för att nå människor då. Om jag får komma in bara säga det, att många gånger poängterar vi präster och pastorer just det här med Jesu bön om enhet, vilket är viktigt. Att vi som kristna jobbar tillsammans, vi lever ju i en ekumenisk tid, och det är väldigt bra. Men många har glömt bort vad Jesus beder i samma bön. För då beder han så här: jag ber inte att du ska ta dem bort ur världen, bevara dem i världen. Och jag ber inte bara för dessa, utan jag ber för dem som tror på mig genom deras ord. Egentligen så, kyrkan är till för att träna människor. Alla är präster åt Gud. I vardagen, varenda människa. Finns ingen som undkommer. Är jag en kristen bekännare så är jag präst åt Gud. I mitt sammanhang. Och din och min uppgift som ledare och förkunnare, apostlar, profeter, herdar, lärare, evangelister, det är att träna människor för att kommunicera evangeliet. Och om inte vi då som ledare lever på ett modernt sätt i kommunikation med media, hur ska vi kunna träna andra att göra det? Så det här är oerhört viktigt.
Intressant. Om jag skulle fråga, du som har varit pingstpastor i det sammanhanget, i din kontext, och du kan se tillbaka på de här åren och reflektera liksom över, för det finns ju saker naturligtvis man gjorde bra, det finns saker som man gjorde mindre bra, och nu när vi står i ett läge som ett paradigmskifte, hur man presenterar evangeliet, nya kyrkor startas, det blir nya kontexter, nya uttryckssätt och så vidare. Skulle du vilja säga att vi måste ta med media i det här tänket, för annars så går tåget? Ja, absolut. Vi måste bli mer mediala och använda både tv, radio och tidningar och satsa pengar på det. Och det måste vi våga ge en hand innan vi har fått två tillbaka. Men det kommer två tillbaka så småningom. Men om inte vi vågar det, om vi nu skulle tala lite om tro, att våga göra tron, trosatsningar, så kommer det att visa sig. Och jag har ju varit med så pass länge nu då, om jag tar den rollen, så ibland har jag ju mött pastorer som har sagt att vi har satsat på en kampanj men det gav inte resultat. Och så har jag ställt frågan, hur många visste om det här då? Ja, vi försökte ju. Ja, men så här, ni borde ju ha lagt 60% på resurserna innan, så att varenda människa visste att detta händer, detta kommer att ske. Och då hade många istället säkert varit mer disponibla och fått del av evangeliet. Och därför tror jag media och det ni håller på med är oerhört viktigt. Ja, för när jag var ung, så när man var missionär, då hade man ju ett tänkesätt att då var det någon som åkte till ett annat land och man byggde barnhem, man evangeliserade, man mötte människor, man byggde kyrkor. Men med den mediala liksom paradigmskiftet, sättet att tänka, att använda media, så har ju att vara missionär, så kan man röra av en hel värld som vi gör från en och samma plats. Yes. Och det är en sån våldsam kraft och genomslag. Om jag skulle vilja spåna framåt nu då, framtidens kyrka, finns det risker som du ser att man kan missbruka eller lägga för mycket kraft på media för att tappa det lokala sammanhanget? Missbruk, som du själv sa inledningsvis, det kan ju alltid ske i alla sammanhang. Men jag måste säga att det är värt att ta riskerna. Därför att det är ju en lika och ännu större risk att många isolerar sig inom kyrkans väggar och tänker inte på att det som var hela poängen med Jesu närvaro när han gick här, det var ju att han ville kommunicera evangeliet. Och tittar man på Jesus som förebild, så använde han alla möjligheter för att nå så många som möjligt med evangelium. Han var den första att använda 400 watts förstärkare. Nej, men han såg till att utifrån vattnet ta hjälp för att kommunicera budskapet, skulle höras, skulle nå många människor. Samtidigt som man aldrig sprang förbi den enskilda människan. Men måste jag fråga dig, Gunnar, för du har ju gått från att jobba i en traditionell kontext, och på äldre dagar så kände du att du har kraft kvar, och det måste ju innebära att det är någonting som brinner i dig. Vill du försöka förklara liksom, och varför blev det media? Såg du någonting som fattades, eller vad är det som gör att du har en webchurch, du når utanför kyrkans väggar i din region, du har bra respons, du möter människor, de känner igen dig och så vidare. Och det är någonting som fler skulle syssla med, tycker jag då. Absolut. Och vi i vårt, så att säga, vi är ett missionsarbete, ja, kanske internationellt tänk och stora storstadskampanjer och detta. Men media kan ju användas på det sättet som du gör det också. Måste fråga, vad är det som driver dig? Vad var det du såg som gjorde att du var villig att ge dig till detta? Du skulle kunna ta semester nu. Ja. Ja, men den här personen som vi brinner av, både du och jag, och som vi har brunnit av, den har inte slutat brinna hos mig heller. Och eftersom jag är lyckligt gift med min Annika, som är en dotter till pastor Levi Petrus, så fick jag ju faktiskt möta honom också under vår sällskapstid. Min svärfar hette Filip Fridolfsson och min svärmor hette Rakel Fridolfsson, dotter till Levi Petrus. Då mötte jag då många gånger Levi Petrus i det hemmet. Han var där och samtalade ibland med min svärfar. Han var satt ju i riksdagen i många år. Och då la jag märke till att han brann på gamla dagar för visionen att Sverige och världen skulle fortsätta att evangeliseras. Och det tycker jag, det är samma känsla i mitt liv. The game is not over. Utan jag kände att nu får jag chansen att ännu mer fokusera på de som inte vi har nått i kyrkan.
Jag har fått varit uppmuntrad många gånger och sett att vi har nått en hel del människor. Men varför just media? Det finns ju olika sätt att evangelisera. Men varför just media? För jag förstår att det var ingenting som kanske du har sysslat med traditionellt i ditt pastorskap tidigare. Men du har sett någonting, förstått någonting? Mm. Eller? Ja, alltså, plötsligt så kan jag vara hemma hos alla människor. Det är ju det som är det, poängen. Att de som inte kommer till kyrkan, de når man genom media. Och då, min lilla webbchurch och det ni håller på med, det är ju fantastiskt att människor trycker på en knapp och så är vi hemma hos människor. Och då är det mer viktigt, vad är det vi vill leverera? Vad är det, på vilket sätt kommunicerar vi? Och det är min viss smärta som jag följer också utvecklingen i vissa sammanhang där jag sa det finns risker. Det är att en del kristna som har fått möjlighet att börja sända tv och media, de börjar hålla på med intern uppmuntran och uppbyggelse. Och det är inget fel. Men den sekulära människan måste ju få nås av ett tydligt evangelium. Du talar om kraft i media och jag vill säga kraft i evangeliet. Att människor kan få komma till tro, bli döpt och uppleva Jesus. Det är ju jätteviktigt. Och där är media, och inte minst tv-media och webbmediet, en enorm möjlighet idag. Jag tycker det är så fantastiskt att höra Gunnar här, för att han har kommit upp i mogen ålder, men ändå så brinner det. Och du har börjat om liksom, på något sätt, inte på nytt, men du har fortsatt, men in i genre, utveckling mm. På ett område som är ganska nytt. Ja. Och media, personligen så tror jag att media kommer utvecklas. Jag tror att församlingar måste anta utmaningen. Mm. Ledare och pastorer måste inse att forma ett språk, formar ett sätt att nå postmoderna människor. För att jag håller med om att människor är så öppna. Mm. Jag vill säga så här, du som lyssnar, att du kanske inte kan evangelisera så mycket. Du kanske inte känner att det ligger på liksom ditt hjärta. Du lite, man kan vara blyg. Det finns många som är blyga. Det till och med, finns de i Bibeln som var blyga, rädda. Men genom att vara med i ett arbete som når längre, så kan man bli involverad i olika arbeten. Och även om det är på en lokal plats, för det är ditt sammanhang, men ändå så är det globalt. Yes. Det är både lokalt och globalt. Mm. Och det är ju egentligen inte storleken på sammanhanget som är viktigt, utan det är vad vi säger och hur vi säger det. Precis. Så att jag blir uppmuntrad när jag möter dig som ändå har vågat, ska man säga, vågat bryta ett sätt att tänka. Mm. Så att det är en banbrytande sak som fler skulle kanske våga se på. Får jag bara säga, koppla ihop det du sa förut om Morgan, att kopplingen med att jobba med media och även det lokala, det blir uppföljningsarbetet. Alltså när människor ser dig och mig och oss här nu på tv, och när man möter oss i olika sammanhang medialt, då har vi möjlighet att uppmuntra även de som redan är kristna, träna lärjungar, så att de förstår att kunna koppla ihop med det som är våra program. Mm. Så att när man går till grannen och snackar en massa världsliga saker, så kan man säga helt plötsligt, i mitt fall, vill du ha ett kort så du kan gå in direkt och se vad pastor Gunnar har för program. Mm. Och så kan man på det sättet hitta kopplingen mellan media och det lokala sammanhanget, och så blir det en uppföljning. Man kan erbjuda en alfakurs, man kan göra allt möjligt. Och helt plötsligt samverkar det vi skickar ut i media, i tv, radio, med att också lokala människor engageras för att följa upp detta. Och det kommer att bygga enormt stora framtidskyrkor. Så man kan ju säga att media, det kan man ha lokalt och man kan ha det globalt. Exakt. Och i ditt fall så förstår jag att du når ju lokalt, men det är också globalt. Mm. Och du finns bland människor. Ja. Och du befinner dig mitt där människorna är. Och själva poängen med att se betydelsen av media, det är att inte bortse från den lilla människan som också är så oerhört viktig i relation till media. Alltså att kyrkan behöver samverka med kristna människor som finns överallt. Någon ringde mig vid ett tillfälle och frågade, hur många gudstjänster har du i din kyrka? Och jag funderade till, ja du kanske måste tänka, sa journalisten. För jag ringde en del, de säger att de har 2 eller 3 gudstjänster i veckan. Ja, så vi har ungefär 600. Och då börjar han att gapskratta. 600 gudstjänster. Möten. Hur kan ni ha det? Jag sa att varje kristen möter minst en människa, och vi är ungefär 600 medlemmar. Och det måste man hela tiden vaka över, att
media kan landa i att det finns en enskild människa som kan använda samverkan med det som vi jobbar med i media. Och det försöker jag ha som tydlighet i vad jag gör. Att det ska vara en samverkan mellan media, både lokalt, globalt, också med den lilla människan, och kunna följa upp det som händer och sker. Det är precis det som vi har sagt i vårt arbete i många år också, att det är väldigt stort. De här storstadskampanjerna, det berör ju miljonstäder. Yes. Och just nu här i november så ska vi ha en kampanj i Bangalore i Indien. Jag ska dit också. Det är 1300 församlingar med. Vi tränar ledarpastorer. Och det är mängder av volontärer. Mm. Och då invaderar man den här staden med media på olika sätt. Men allt det vi gör rinner ju ner i en tratt. Mm. Och man kan ju aldrig komma ifrån att det är mötet med människor öga mot öga som faktiskt är kanske det mest effektiva. Mm. Så att det finns olika instrument, och just kraften i evangeliet när det görs via media når ju in i en generation som har noll koll på kyrkan. Ja, så det finns ett väldigt stort ansvar också på uppföljning och ansvar på de som har en kallelse att jobba med media, så att man verkligen gör det på ett rätt sätt. Mm. Ja, så att man kan säga att nyckelordet är samverkan. Men jag tror väldigt starkt på att använda media. Men vi måste tänka på det, vi som representerar det kristna budskapet. Att vem är målgruppen? Så man inte glömmer bort det. Så att vi inte skapar massa kristna tv-stationer och radiostationer som håller på bara och pumpar upp musklerna på redan kristna människor. Så att jag efterlyser, alltså att det tänks igenom, vem är målgruppen? Är det den sekulära människan? Då måste vi ha duktiga evangelister som kan tala det språket och kommunicera evangeliet. För att då kommer vi också få se ett resultat. Så jag är mycket starkt motståndare till att använda media till att underhålla kristna människor i olika sammanhang. Det är inte vår kallelse, utan det måste vara så marginellt i så fall. Utan den stora utmaningen, använd media för att förlänga budskapet och kommunicera det på ett begripbart sätt. Det gillar jag, för att i mediemissionen i vårt arbete så då är missionsbefallning, det är ryggraden. Mm. Det är det som gäller. Vårt uppdrag är att få se människor komma till tro. Underbart. Och predika evangeliet. Men genom media, och vi samarbetar alltid i vårt arbete med lokala församlingar. Så det finns en naturlig uppföljning, det finns särgruppssystem, det finns alfakurser och allt det här. Och det tror jag är jätteviktigt. När man har roligt så säger man att tiden går fort. Ja. Och Gunnar, du har haft ett intressant liv, och jag tror nog att det bästa ligger framför faktiskt. Spännande. Det är en spännande tid, och även om både du och jag blir äldre så kan ju insidan föryngras, och då kan komma en ny kreativitet. Ja, fantastiskt. Det var uppmuntrande, måste jag få säga, Morgan, för tillsammans med dig. Ja, vi har ju en del gemensamma saker som vi ska göra framöver också. Ja. Men det känns spännande, och jag tror alltså att det är själva livsnerven, att få liksom vara engagerad fullt ut ända tills livet är över. Precis. Precis som det alltid är i vårt arbete, så står vi mitt uppe i någonting som är lite extra. Vårt arbete med huvudkontoret i Finland och med kontor i olika delar av världen. Det är massivt och starkt, och det händer väldigt mycket hela tiden. Och du som har vår tidning, du vet att det skrivs om saker som vi förbereder. Det skrivs om saker som vi är mitt uppe i, och så kommer det rapporter om vad Gud har gjort och uppföljningsarbete och så vidare. Och det är några saker som jag vill göra uppmärksam på som är jätteviktigt just nu. Och både Gunnar och jag, vi har pratat om det idag och igår också vi träffades, att vi lever i en tid när den kristna tronen attackeras på olika sätt. Och vi har bröder och systrar som lever i Mellanöstern. Och vårt Mellanösternarbete, den arabiska avdelningen, får rapporter om förföljelser som inte man egentligen trodde var sant skulle ske i den omfattningen. Mm. Vi har en situation i Ukraina, i östra Ukraina, som alla känner till. Och vi har ett arbete i Ryssland. Du som har läst vår tidning och sett våra program, du vet att vi har gjort insamlingar till böcker. Och vi har alltså tryckt och distribuerat 5 miljoner böcker. Och det är tack vare er som lyssnar, som har varit med och gett gåvor in i vårt arbete. Så att människor har fått en bok i sin hand med evangeliet om Jesus.
Och det har varit församlingar som har tagit emot böckerna, har gått ut till folket på landsbygden och fått se mängder av människor komma till tro. Det är de uppgifterna vi har fått till vårt huvudkontor. Och då är det två saker som jag vill trycka på det här programmet. Det är att vi kommer att stötta församlingarna i Ryssland en gång till. Vi kommer alltså trycka ännu fler böcker. Det behövs ännu fler böcker. Och du är jätteviktig, du som lyssnar. Vi behöver dina förböner, men vi behöver naturligtvis din support på olika sätt. Och du som har följt programmen, du vet att vi fokuserar inte någonting knappt på att äska om pengar och så vidare. Men ibland så är det vissa områden som vi känner att vi blir lite extra frimodiga. Och de här två områdena, det första, att ge pengar till litteratur som kan spridas i Ryssland, det är det ena. Och sen har vi känt på vårt hjärta och vi har bra kontakter i östra Ukraina där vi nu har bestämt att vi ska hjälpa familjer. Familjer som har hamnat i en fruktansvärt svår situation. Och där har vi koordinatorer, vi har medarbetare som finns på plats. Och vill du veta mer hur du ska kunna hjälpa oss att förmedla den här hjälpen till de här familjerna i Ukraina, så vill vi att du tar kontakt med oss via mail gärna. Det är info@mediemission.se. Eller så kan du också ringa till vårt huvudkontor i Finland direkt och du har nummer på nyhetsbrevet och på vår hemsida. Vill du fortsättningsvis också vara med och stötta oss, så har vi ett kontonummer som heter 90-03-07-0 av vårt arbete. Vi brukar säga vårt arbete, Gunnar, att vi har inte pengar men vi har råd. Ja. Och det handlar väl mycket om att vi ska gå i tro. Våga ge en hand. Våga ge en hand för att få två tillbaka. Så vi är så tacksamma för dig, du som står med oss. Och vi vill önska dig Guds rika välsignelse. Det är det bästa vi kan ge dig. Och Gunnar. Ja. Det var en ära för mig att ha dig här. Ja, och skulle man komma på att man vill kolla vad jag gör, så är det www.bistawebchurch.se. Amen, du fick du med det också. Vår sida är medieversion.se, en hemsida på fyra olika språk. Och du kan få all information du behöver. Så ses vi i nästa program. Gud välsigne dig.